Hej och välkommen tillbaka till Portal Knights. De här granarna ser annorlunda ut. Undrar vad som händer om jag... Oj då. Pulver snöträdplanta. Ah! Ta en till. Då kan man plantera såna. Det är ju julgranen jag vill ha. Många julgranar. Jag lämnar en där. För det är ju, tomt här annars. Men det var du söt. Du var jättesöt. Ja. Hihi. Han låter. Det låter som att han säger så här. Men det var så gulligt. Kom, det lyser här. Ja, ska vi gå in och titta vem som bor här? Hallå? Hallå? Nej, vi låter den vara kvar så att han kan ha ljus. Ska vi se. Den här ska vi ta. Så. Ja, det var en trapp. Oh, det var mörkt. Oh, paket. Oh, jag tycker om paket. Ja, nu var det recept på blått. Jag vill ha på rött cementblock. Och där står snögubben. Undrar om han kan kasta snöboll hit. Kan han säkert. Oj, jag tar ju jättemycket skada. Det är inte bra. Ska vi se. Hade han någon... Jag tror inte han hade någon hatt. Nej, jag gör så här. Jag lägger dem. Och ved behöver jag inte ha med mig. Vad var det där? På blått. Jag ska bara kolla om jag... Ja, den kunde jag redan. Nej, men jag har luvorna. Så jag ser när jag har fått 24 stycken. Där är det någonting som rör sig. Oh, där har vi en sån där golem. Akta dig, Rudolf! Akta dig! Det kan vara farligt. Jag förstår inte varför jag gör hål i backen hela tiden. Jag måste laga min pilbåge. Så. Och den här titanklon. Oj! Jag såg inte snögubben. Jag tycker det är synd att du slåss. För du är jättesöt. Jag skulle faktiskt vilja ha dig med hem. Ja, det skulle jag. Jag skulle faktiskt vilja ha med dig hem. Ja. Ja, två till sådana där trasiga luvor. Ja, det är en sån där Grinch där. Men jag tänkte jag skulle försöka smyga in. Kom in där, Rudolf. Vill jag stänga dörren? Ursäkta hen. Jag sa ursäkta hen. När ljudet honom når. I spiltan blacken står.
Det är som kommer med ni och får kanin. Ja, den där bjälleklang har jag hört. Men ljudet honom når. Okej. Är det bara så här att jag och Rudolf undrar om du har någon julklapp. Har du det? Har du ingen julklapp? Har ingen julklapp typ gömt den någonstans? Oj! Jag glömde hoppa på andra stället ifall man gömt det, men... Nähe. Jaha, ja, men då tackar vi för oss och går. Hejdå! Oj! Kom nu, Rudolf. Det är hål i backen hela tiden. Så. Det här är en gruva, tror jag. Nej, det kan vara ett hus. Många hus. Vi ser. Hallå? Nej, det var ett litet hus. Åh, Rudolf. Jag hör dig. Är du hungrig? Är du trött? Är du? Jaha. Oj. Här var det mycket att slå. Jag behöver lite tomtelubor. Tack. Jag måste ducka bättre för snöbollarna och så måste jag träffa bättre. Ja, nu fick jag mer tomteluva. Nu har vi 17 stycken. Men det där. Är det Marley? Men du är ju grön. Ni ska lala uede. Även alla monster och glada hattar. Jag står inte ut med det. Att stjäla deras små hattar skulle få dem att sluta flina. Vad säger du? Kan du stjäla ett dussin av deras trasig röd hats åt mig? Röd hats? Så du är en av dem? Jag visste det! Jag nekar. Det här är ju Grinchen. Undrar vad han ger oss om vi gör det åt honom. Men man ska ju vara snäll när det är jul. Okej då. Det kommer inte att le efter det här. Jag fick det så det teg. Jag hittade detta i soporna. Varsågod. Va? Så mitt pris är någonting du hittar i soporna? Men det var inte snällt. En annan sån där stjärna. Jag har ju hittat en som är gul. Ja, jag lär väl ge honom de där 12 luvorna. För jag vill ju ha allting som man kan. Det är en grön, sån där stjärnlanten. Åh. Åh, vad jag hatar det.
Och vi hatar sjungandet. Du var inte snäll. Har jag bara 5 sådana där trasiga luvor kvar? Undrar vem som bor här? Hallå? Hallå? Det kanske är han som bor här. Och så har han en julklapp. Du bara luras. Hoppas snögubben kastar snöboll på dig. Undrar vad som händer om jag kastar en snöboll på honom. Vi får se om jag kan... Ingenting. Vad händer om jag kastar snöboll på en snögubbe? Jag kanske inte kan kasta så långt. Ingenting händer. Med Rudolf. Oj, jag ska inte ha... Nej! Jag vill inte ha stolen. Så är det en krusa här då. Nej. Vi ser vad det är i paketet. Aha, en till som är polkagris. En lampa som, ja. Kom nu, Rudolf. Undrar om vi har gått runt hela. Jag vill gärna ha en till som det är. Jag vill och jag vill. Till hus där. Nära ögat. När jag kastar en snöboll närmare, undrar om det... Jo! Jag gör inte så mycket skada, han gör mer skada på mig. Du gör ju mera skada på mig! Oj! Här är flera till. Se, var var det vi kom ifrån? Därifrån. Då har vi nog gått runt ett varv. Ja. Åh, snögubbe. Du var ju så söt. Jag trodde jag skulle kunna ta med dig. Men det gick inte. Ja, jag ska fortsätta och samla så jag får ihop så jag kan göra en sån där toppluva. En tomteluva. Jag är nu tillbaka i mitt ishus. Och jag har juldekorerat lite med de grejer jag hittade
I förra avsnittet i julvärlden. Eller på julplaneten. Så här ser tomtarna ut. Hitta två. Eller stal ur ett paket. Passa att sitta på sängen här. Ja. Jag ska göra en tomteluva. Så vi sätter väl bara igång. Åh, vad han jobbar och jobbar. Medan han jobbar så kan jag ju visa lite grann. Jag hoppar ner så här istället för att gå för trappen. Det var ju några stjärnor jag fick. Så att nu har jag bara satt en tillfälligt där. Det här vet jag inte om det kommer att fungera. Jag har planterat en julgransfrö. Det skulle ju vara i sin naturliga miljö och det där är ju ett snöblock. Jag vill ju ha det där med ljus och kulor här inne. Nu satte jag bara en liten polkagris där. Se om det kan komma upp en julgran. Här inne kommer jag att dekorera lite mer längre fram. Och här utanför. Så jag stänger dörrarna. Blev det väldigt upplyst. Kanske varit lite mycket. Då har jag de här polkagrisstängerna. Sådana här små. Sen varsin stjärna. Och sen här har jag satt istället för facklorna då. De där. Sen har jag planterat 4 julgranar. Jag har mätt efter hörnerna på den här lilla is. Ja. Isen som jag har byggt. Så där kommer det att växa upp. Så att jag hoppas verkligen att det är med julgrans kulor och ljus. Sen är jag bara mätt ut. Jag ska göra en tomte här har jag tänkt. Vi får se. Det börjar bli lite knapert med tid men jag har tänkt att jag ska göra det. Ska vi se om tomteluvan är klar. Det är jätteroligt om det växte upp en julgran inomhus. Men jag är tveksam. Nähä du. Halva tiden har gått. Ja. Då får vi vänta lite. Han är bra söt den lille Rudolf. Ja det är han. Och nu är det färdigt. Åh, det ska ju bli så spännande. Åh, titta på den. Åh, vad sött. Men det var ju sött också med de här Rudolf. Nosen och det. Ja. Om vi ska gå iväg på lite mer äventyr. Eller vad säger du? Han säger ingenting. Han kanske är rädd för tomtarna där. Är du det? Är du rädd för de där tomtenissarna? Ja. Lite rädd är han. Nej, vi beger oss av till julplaneten och så ska vi titta i den där gruvan och se om vi hittar någonting roligt. Så vi ses alldeles strax. Ja, då har jag hittat hit till det här gruvhålet. Så vi går in och tittar.
vad som kan finnas. Lika bra att ha bågen framme. Oj. De är två och sen står det någon lite längre in. Jag vet inte vem det är. Oh, inte bra. Om det är någon vi kan prata med kanske. Nej, nej. Där fick du. Att du var dum. Oj, mössa. Lite mörkt där. Ja, titt. Han såg nästan ut som jultomten. Men det är det väl inte. Eller? Rudolf, var är du? Oj. Känner du igen den där farbrorn? Gör du det? Vi går och pratar med han. God dag, goa hen. Jag kommer rätt en tid. De gröna aporna kidnappade mig och låste in mig här uppe. Helt otroligt. Uppe, det är ju nere. Dessutom förlorade jag min stor röd säck. Översättningen är ju lite fel här. Min stora röda säck. Kan du vara vänlig att leta upp den och ge den till mig? Det här är nog kanske tomten. Vad händer om man säger nej till tomten? Åh nej! Alla mina presenter var där inne. Ahoy! Han var ju glad ändå. Vi hjälper han, eller hur? Det är väl klart vi gör. Mika! Vad trevligt. Ja, väldigt trevligt. En stor röd säck. Lär ju naturligtvis först också gå runt och kolla lite om det finns någonting jag kan låna. Ja, precis. Jag bara lånar lite grann. Då är frågan om det här fortsätter att jag ska gräva ner mig eller om det är en trappa eller... Måste ta fram facklan, jag ser ju ingenting. Vad tror ni? Eller är det att jag ska slåss mot de här gröna aporna som han kallade det? Undrar vad det är här uppe. Oops. Jag försöker att inte ramla ner. Det var inte bra. Jaha. En stor röd säck. Lite osäker på om jag gör rätt, men jag kanske skulle ha varit på den nere.
Och de här trasiga röd hatt. Jag kom ju på att jag har ju ett uppdrag där jag ska lämna 5 sådana. Men då visste ju inte jag vad jag skulle få tag på dem. Där har vi en sån där grön kupongo. Och sen de här söta snögubbarna. Hej. Hej. Kan jag få ta ett kort på er två? Vi är ju så väldigt, väldigt söta tillsammans. Men då kanske jag... Vi får se, jag ska ta bort. Så. Du är snäll snögubbe. Visst då. Du är jättesnäll snögubbe. Har du sett min söta ren? Han är en liten bebis. Han är jättesöt. Nej! Wee. Oj då. Kanske ska ha pilbågen och inte... Dumma snögubbe. Inte gör så mot mig. Mig och lille Rudolf. Vad säger du, Rudolf? Tror du att vi går åt fel håll nu? Får inte mycket hjälp i dig inte. Fast om vi skulle ha döda massa sådana där, då skulle väl det ha stått att vi skulle göra det. Jag undrar om inte vi ska försöka gräva lite. Vet inte från var bara. Inte det här leder. Nej. Ramla inte ner nu. Du har ingen ledtråd. Har du hittat min stora röda säck nu? Jag tror jag kan ha förlorat den när den fångade mig när jag kom ut ur skorstenen. Ahoj! Aha! En skorsten, den stora skorsten, eller vad sa han? Sa han en... Ni ska lala uide! Ni ska vara där igen! Vilken tur att jag kom tillbaka och fråga. En stor röd skorsten. Eller stor röd, vad säger jag? En stor skorsten. Vi bara hoppar iväg här. Upp på ett tak. Jag kommer lite högre upp så jag kan se vilket hus som kan ha en skorsten. Åh, där är det. Nej, men det är ju där. Jag tänkte säga, där är det en pengasäck. Men det är det ju inte. Det är ju säcken. Det är säcken, det är säcken. Hej, hej. Jag ska bara hämta tomten säck. Oops. Ja, vad bra. Hoppa upp. Och så. Åh. Oh.
Rudolf. Kom, Rudolf. Titta. Kan du ställa dig så jag kan ta ett fint kort? Inte med baken. Ja, det är lite ljust dock. Och sen är det lite högt. Undrar om jag kan hoppa ner här. Wow! Oj. Ojsan. Nej men där är ju du. Hej. Du har inga nya julklappar som du vill bli av med. Och framför släden snart. Ute faller snö. Jaha. Okej, oj, förlåt. Jag måste... Nähä. Ja, där är du, din lille filur. Hej, hej. Vi springer tillbaka till tomten. Vi har hittat tomten. Vi har hittat tomten. Vi ser vad han har att säga. Fel håll. Undrar om vi kan få någon fin present. Chaparico! Hurra! Jag var rädd att jag inte skulle kunna ge dig din present. Oh, en present? Till mig? Ho, ho, ho. Bjällerklang. Hördes dingeledong. Åh, lilla sötnos. Nu kommer du bli ersatt av din bror. Du blir inte ledsen, va? Nämen, titta, titta. Kom. Kom så går vi ut. Kom, Rudolf. Och så är det natt igen. Typiskt. Men du har ju din nos som du kan lysa upp vägen åt mig. Åh, titta. Du går in här och visa. Hallå allihopa. Titta på min lille Rudolf. Titta. Juhu! Nu är jag och Rudolf tillbaka i ishuset. Tänkte jag skulle dekorera lite till. Ställa fram gröttallrikarna så man kan äta tomtegröt. För de här har inte vuxit. Åh. Jag som ville ha julgran.
se. Oj, vad stor den var. Ja, blir det ingen julgran, då får den där stå där borta när han tar så stor plats. Oj. Svårt att få han på mitten. Oj, vad han tog upp stor plats. Ja, han får stå där. Sen har jag lite lampor i olika färger. Så mycket lys överallt nu, men ja, det var väl någonting jag hade tänkt innan jag visste att det skulle bli sånt här. Vad säger du, Rudolf? Vad säger du? Det kanske är någonting jag kan ha och dekorera runt tomten som jag ska bygga. Ja, jag får fundera lite på det. Jag och Rudolf vill tacka er för att ni har tittat hit igen. Och så vill vi önska er, om vi inte ses före jul, en riktigt god jul. Och jag hoppas att ni får det mysigt och bra med era nära och kära. Så till nästa gång. Tjingeling!